Big Blocks. Biet Maja. Det är en spännande dag för Majas vän Willy. Han samlar blocks för han planerar en överraskning till Maja. Hallå Maja! Hallå Flip! Hej Willy! Då ska vi se. Jag behöver lite blocks där borta. Perfekt! Han har börjat bygga en honungskiosk! Billy ville inte att Maja skulle se överraskningen innan den var klar. Jag undrar vart Billy tog vägen. Billy, var är du? Åh, hallå Maja. Hej Willy. Var är du där? Åh nej, vänta! Ropade Willy och försökte stoppa henne. Willy, bygger du någonting? Nej, svarade Willy. Men det ser ut som att nej, jag bygger inte någonting. Jag bygger ingenting faktiskt. Okej, jag vet någonting som passar perfekt till ingenting. Honung! Hej då Willy, sa Maja och flög iväg. Willy fortsatte att bygga honungskiosken, men det visade sig vara svårare än han trodde att det skulle vara. Uh-oh, det här är alldeles för högt, sa Willy. Det här är perfekt! Men upp och ner, sa Willy. Okej, det här fixar jag. Plötsligt inser Willy att han sitter fast och behöver ropa på hjälp. Hjälp! Hjälp! Willy, är du okej? Frågar Maja. Jag ska hjälpa dig. Åh, Maja. Det här skulle ju vara en överraskning till dig. Men jag klarade det inte själv, snyftar Willy. Det är okej, Willy. Vi kan bygga den där någonting-saken tillsammans. Det här är verkligen någonting. Eller hur, Flip? Frågar Willy. Japp. En perfekt uppbyggd honungskiosk, svarade Flip. Willy förstod att det var mycket bättre att jobba tillsammans än att jobba själv. Tidigare.